reaktion när jag fick reda på att jag var gravid var inte alls som jag hade trott att den skulle vara. Jag ville ändå verkligen ha barn och hade sett fram emot det och planerat lite i smyg. Och sen så plussade jag på stickan här uppe i badrummet och Filip stod här borta i köket. Och jag trodde att jag skulle reagera som alla andra, alltså som man ser på YouTube, som börjar gråta och sånt där. Men det gjorde jag inte alls, jag hamnade i ett totalt chocktillstånd. Och var bara så här, vad håller jag på med? Alla säger att det är fruktansvärt hemskt, man får inte sova, ingenting med barn. Ska vi bara vänta ett år till? Ja, så jag hamnade i total chock och förvirring. Det var mitt under corona och mitt under sommaren, så att vi ville verkligen träffa alla. Och det var svårt att liksom samla alla och berätta för allihopa på en samma gång. Så att vi träffade dem på en pö och då sa vi typ att, just det, by the way, våran hund Bruno ska bli storebror. Och sen så var det tyst ganska länge för de flesta, för de fattade inte om vi skulle skaffa en till hund eller inte. Det bästa med att vara mamma är såklart, alltså kärleken man får. Men alltså det sjukaste med att vara mamma, för det finns mycket grejer kan jag säga. Det sjukaste är att se en annan person vara lik en själv. Och känna att mitt barn springer till mig utav alla i ett rum. Jag kan fortfarande inte fatta att det är min son. Så varje gång han springer till mig när han är ledsen för att han vill ha trygghet, närhet, bla bla bla. Så blir jag lika chockad varje gång. För det är då jag liksom inser att, men gud, han är ju min. Det är jag som ska ta hand om honom nu. Det mest utmanande med att vara mamma är egentligen allt runt omkring att vara mamma. Alltså att kunna bolla hela livet och livspusslet typ för att få ihop vardagen helt enkelt. För att man vill vara med sitt barn samtidigt som jag liksom inte vill tumma på någonting annat. Så det jag tummar på nu är liksom min sömn för att kunna leva det livet jag gjorde innan typ. Och då har man ju konstant dåligt samvete. Williams första ord var nog mamma. Nej, det var pappa faktiskt. Hur jag upplevde kroppshetsen när jag blev gravid, den blev plötsligt ganska tydlig. Alltså jag lever och har levt ett liv där jag inte är så medveten om min kropp kan man säga. Så när jag blev gravid så blev det som att jag bara blev något objekt där man helt plötsligt pratade om mig, man pratade om min kropp och det blev helt plötsligt tillåtet att ta på min kropp. Och det gillade jag inte alls och alla sa alltid till mig när jag berättade liksom att jag var gravid och många år innan också att så här, du kommer vara en så himla lång och smal person och du kommer få så liten kula bla bla bla. Och sen så blev det absolut inte så och då fick jag såklart reaktioner på det också. Så att jag upplevde absolut en kroppshets när jag blev gravid för första gången på hur många år som helst och jag gillade det inte alls. Hur det är att vara mamma som har ADHD är ju, ja, jag vet inte. Jag vet inte hur det är att vara mamma utan att ha ADHD. Men jag har ju problem med min koncentration och att tappa bort mig grejer som jag gör och sånt. Och man blir ju konstant avbruten när man har barn, vilket är helt fine. Det är bara att jag har svårt att hoppa tillbaka till det jag gjorde då. Så att det liksom kräver mycket mer energi av mig. Och sen om jag ska kolla på vad jag ska packa i skötväskan till exempel, då får det liksom helt andra grejer i livet. Men så får det väl vara. Men hittills med barn så funkar det ganska bra ändå. Vad jag packade med till BB som var helt onödigt. Alltså helt ärligt, typ ingenting. Ni fattar inte hur mycket research jag hade gjort inför min förlossning. För jag hade grov förlossningsrädsla. Alltså ingenting. Helt ärligt. En jämställd relation för mig när det kommer till föräldraskapet är att allt inte läggs på mig. Att det inte är jag som ska tumma på min karriär. Också att min kille säger ifrån när andra tar för givet att jag ska vara föräldraledig eller ingen frågar honom när han ska vara det, utan att han också tar den platsen och rättar andra att jag inte hela tiden ska behöva göra det. Ja, det är vad en jämställd relation i ett föräldraskap är för mig. Om jag hade några gravid cravings och vilka det i så fall var, lite svårt att säga så här efterhand för jag åt typ allt. Men jag åt extremt mycket kol. Så det så här, i efterhand var ju absolut en craving. Alltså jag ville äta allt som var krispigt och det ville jag jämt. Men under graviditeten var jag liksom extrem. Så jag typ ett kolhuvud om dagen.
sen lika mycket typ semlor och sånt som vanligt. Det vill säga typ 3 om dagen. Men ja, that's it. Mitt bästa relationstips under småbarnsåren, om man lever i en relation i alla fall, är att jag upplever att väldigt många fokuserar på allt som de missar ihop med sin partner. För mig så gick jag in i inställningen mer att så här, nu är det 4 år här där vi inte kommer kunna sätta oss två först. Och därför reflekterar inte jag över det så mycket. Det är liksom fine för mig. Och det har jag märkt blir problem för många relationer när man får småbarn. Att det blir en glipa paret emellan. Men jag tycker att man ska fokusera mindre på allt som man missar och mer fokusera på allt man får av sitt barn. Något jag inte visste om föräldraskapet när jag blev mamma, som ingen hade sagt till mig, var hur sjukt trött man blir fysiskt av att vara med ett barn. På en nivå som jag inte trodde var möjlig ens. Alltså, jobbet, det är ingen match. Alltså, det är semester att gå till jobbet. Det är semester att träna. Nu tränar inte jag visserligen, men det är verkligen det. Det hade jag inte alls fattat, att det skulle vara så liksom fysiskt ansträngande. Om jag har någon mammaförebild, det har jag absolut. Jag fick väldigt bra tips under graviditeten. Och det var att fästa mig vid en person och fråga den personen alla frågor som jag har. Någon som har liknande värderingar som mig, som tycker samma saker som mig, som jag verkligen kan lita på. Istället för att man får väldigt mycket oombedda tips och då kan man liksom bara koppla bort det och fokusera på den enda personen som man frågar. Och den personen för mig är min tjejkompis Jonna som bor nere i Skåne. Så hon är absolut en mammaförebild för mig. Vad min största dröm är tycker jag är skitsvårt att svara på. Jag har alltid varit en person som har väldigt så här tydliga mål, uppsatta mål, alltid mål, delmål, ni vet, jag håller på i all oändlighet. Men nu under de senaste åren, och det var faktiskt innan jag blev mamma också, så känner jag mer att så här, meningen med livet är bara att må bra typ. Ja, det är egentligen det enda faktiskt. Sen har jag ingen annan större dröm. Jo, alltså jättegärna bo vid hus vid vattnet, men jag gör inte det när jag dör, så liksom inte hela världen typ. Men att må bra är det absolut viktigaste. Vadå? Alltså själv? Ja, det betyder det spelar ingen roll. Alltså William ligger inte och sover och jag ska vara hemma och typ ta hand om honom. Du vet vad du vill. Vad jag vill. Om jag sitter själv hemma en fredagskväll och får göra exakt vad jag vill, så skulle jag absolut tveklöst ringa upp alla mina tjejkompisar, möta upp dem på stan, ta på mig något fint, på mig klackar och sen dricka massa spicy margaritas och tequila. Mitt drömjobb när jag var liten, alltså jag har inget som jag kan säga så här på rak arm, men jag kommer ifrån en familj med inte så mycket pengar, så egentligen det enda jag fokuserade på under ganska många år var att få ett jobb där jag kände jävligt bra. Det var liksom det enda som betydde någonting. Men nej, alltså helt, jag har typ mitt drömjobb. Alltså jag får göra precis vad jag vill, när jag vill. Allt jag tycker är roligt. Jag har liksom aldrig tråkigt med mitt jobb. Så att, nej, jag har nog mitt drömjobb faktiskt. Jo, just det. Sen har jag alltid velat jobba med porslin. Så skulle jag någon dag vara tvungen att byta bana helt, då skulle jag absolut tveklöst jobba med porslin. Tre saker som jag alltid måste ha i mitt kylskåp är nummer 1. Mjölk. Vanlig mjölk. Inget annat. Alltid mjölk. 2. Smör. Jag använder väldigt mycket smör i min matlagning och allt sånt. 3. Snus som är kyld. Mitt bästa mammahack är tyvärr inget praktiskt, men däremot så rekommenderar jag varenda kvinna där ute som blir gravid att så fort ta ett snack med kille om hur ni vill ha er relation under småbarnsåren faktiskt. Så att ni kommer överens om från start. Vem som ska vara föräldraledig när, hur ni ska dela upp nätterna, för det tycker jag absolut att alla ska göra, oavsett om man själv bara är mammaledig och pappan inte tar ut någon föräldraledighet, så ska han absolut ta nätter också. Så att man går igenom alla jobbiga grejer som komma skall, situationen, så att man har pratat igenom det någon gång och vet var hans partner står i allting. Också för att man ska kunna blicka tillbaks på och kunna säga så här, fast det här kommer vi faktiskt överens om. Det tror jag är jätteviktigt, för att annars kommer de mycket komma som en käftsmäll.
för att mannen aldrig förväntas ta något ansvar överhuvudtaget och allt läggs på en själv. Så det är nog mitt bästa hack. De egenskaperna som jag har tagit med mig som förälder ifrån mina egna föräldrar är: pappa alltid är väldigt busig, och det är också, jag är nödvändigtvis inte en lekfull mamma, men jag är en jävligt busig mamma, och liksom har mycket humor och skämtar med William och har gjort liksom från början. Och utav min mamma så är det nog att hon har alltid varit väldigt, väldigt medveten om att vilja vara genusmedveten och att man inte placerar sitt barn i ett visst fack för att den har ett visst kön. Och det har jag tagit efter av min mamma ganska hårt, och gillar faktiskt att jag har tagit efter det av henne också. För att jag vill att William ska känna att han får vara precis den han är och ska våga visa känslor, vara snäll mot tjejer, säga ifrån när andra killar är dumma och sånt där. Så att det har jag tagit med mig från min mammas föräldraskap. Vilka personer jag inspireras av mest i mitt liv? Alltså det här kommer att låta så cheesy så att det typ är ett skämt. Men min kille tror jag faktiskt. För att han är väldigt... han är så jävla lugn i situationer där jag inte fattar hur man kan vara lugn. För att jag blir helt hysterisk. Han tar liksom livet med en klackspark. Han bryr sig inte om liksom människors drama och sånt. Utan han är bara fokuserad på att göra sin grej. Och det inspireras jag väldigt mycket av. Att människor är helt ignoranta. För omvärlden, fan vad det inte alls lät som en härlig egenskap. Men jag önskar i alla fall att jag var mer som min kille. Vad jag helst gör när William har somnat på kvällen är ju någonting helt annat än vad jag faktiskt gör. Alltså, när han har somnat på kvällen så jobbar jag alltid. Men vad jag vill göra hade väl typ varit att käka en sån här härlig, mysig middag som Amanda Schulman och Alex Schulman gör och sitter och dricker vin. Och sånt där med min partner vid ett middagsbord, så jag absolut inte. Vi bara rafsar i oss pastan framför tvn vid soffbordet typ. Så det önskar jag väl att jag hade gjort mer när William somnade.